nu ska vi skrapa. Ska vi ta det där testet också? Hej, välkommen. Hej. Känns det bra? Ja, det gör det. Laddad för vinst, helt enkelt? Ja, absolut. Ja, har du valt vilken låt du ska ta redan? Ja, jag ska ha den här. Varsågod. Varsågod. Tack. Det borde upp här, vad ligger det någonstans? Ja. Det är en fantastisk idyll som ligger strax utanför Trollhättan. Vad härligt. Ja, borde ni besöka. Får se vad du får med dig hem då. Ja, precis. –50 000. Hur är stämningen i Trollhättan nu för tiden då? Brukar du passera förbi där ibland? Jo, men det gör väl. Men det den är bra tycker jag. Mm. Absolut. En och lite av varje här, om man säger. Ja, spritt. Vad är det för familjeföretag som ni driver då? Ja, jag jobbar på en portfirma som är min fars. Ja. Så jag åker runt och monterar portar i Västsverige. Jaha, alltså dörrar då eller? Ja, det är industriportar mest städer och även garageportar då. Ja, och det blev 50 000 blev det. Ja. Om du fick komma hem med. Ja, det är jag nöjd med. 30. Vad blir det då? Något kul kanske? En tårta blir det först. Så blir det. Så får jag se sen. Det blir kanske något huset. Så. Hälsa familjen så ja, det ska göra. Ja, det ska jag göra. Tack så mycket. Vad gott. Bra, tack så mycket. Ja, det är gott. Säger jag. Vi ska inte få någon tårta, men vi ska knapra på tomater lite senare i det här programmet också. Det ska vi göra. Mm. Men först vänder vi oss upp mot nyheterna för att se vad som pågår där.